Ja, tack ska du ha. Ja, mycket. Ska vi se. Så fantastiskt att vi kan samlas här i denna kärleksmanifestation för att rädda Sverige. Och det är vår andra kärleksmanifestation, och denna gång handlar det om att ta tillbaka SVT. Men nu vänder jag mig till er som är i huset bakom oss här, som står på scenen. Jag vänder mig till er som arbetar på Sveriges Television och Sveriges Radio. Vi är inte här för att hota er. Vi är inte här för att hämnas de ofattbara skador som ni har åsamkat vårt land och oss svenskar. Vi är inte här för att storma byggnaderna och släpa ut er längs gatorna. Tvärtom! Vi är här för att befria er! Vi vill befria er från socialdemokraternas och politikernas ok. Vi vill befria er från de internationella finansintressena som styr våra medier. Vi vill befria er från den falska retorik som genomsyrar er organisation. Ni ska sluta kalla kriminella klanmedlemmar för svenskar. Kriminella klanmedlemmar som grips för skjutningar runt om i världen är inte svenskar. Inte ens om de har lurat till sig pass ifrån det korrumperade Migrationsverket som ni håller om ryggen. De är inte svenskar. I natt väcktes jag av en bomb som detonerade i västra Stockholm. Igår väcktes människor av en detonation i Sundbyberg. Ni här inne bär ansvar för den kriminella utvecklingen i Sverige med skjutningar och detonationer runt om i Sveriges land. Ni har stoppat debatten om den förödande massmigrationen. Ni har hindrat diskussioner genom att kalla folk för nazister och rasister. Ni har svikit ert ansvar och tystat de debattörer och partier som har velat bryta denna skadliga utveckling i tid. Ni har också stoppat debatten om NATO, om det största avtalet de senaste 100 åren, som handlar om att USA ska få tillgång till våra svenska militärbaser och även få föra in kärnvapen. Ni har stoppat debatten om klimatet och om pandemin och covid-injektionerna. Ni som har gjort detta, ni förtjänar att släpas ut på gatan. Men det kommer inte att ske idag. Ni har samarbetat med Socialdemokraternas milis som är och har varit AFA och Expo. AFA och Expo har ett enda syfte. Deras syfte har varit att tysta människor. Men Expo blir hyllade av SVT:s VD Hanna Stjärne. Hanna Stjärne utnämnde Expo till årets tidskrift. I ett av de möten där vårt etablissemang delar ut priser till varandra. SVT har alltså en VD som hyllar extremisterna och som tystar sina motståndare. Det är orsaken till att vi kräver Hanna Stjärnes omgående avsked. Hon ska ha sparken. Ge Hanna Stjärne sparken. SVT ska inte ha en VD som tystar debatten.
Men i den här organisationen finns också hederliga människor som inte är anställda för att de tillhör en viss familj eller ett visst parti. Men ni hederliga människor som finns inom SVT och Sveriges Radio, ni behöver resa er och ta ställning för den fria debatten. Ja! Ni behöver öppna vårt SVT för fria debattörer. Fri debatt är den enda vägen för att rädda Sverige. SVT är vårt. Vi äger SVT. Och vi ska ta tillbaka SVT i folkets tjänst. Men ni andra som fortsätter att kalla kriminella utlänningar för svenskar, eller ni som stoppar debatten, ni är värda allt förakt. Ni är värda att bespottas och ni borde kastas ut från detta bolag. Ni ska bort tillsammans med Hanna Stjärne och Sveriges Radios vd Silla Bänkö, som har förvandlat Sveriges Radio till ett språkrör för de internationella finansintressen som skräms med klimatet. Ni ska bort. Och vi ska ta tillbaka SVT. SVT ska inte längre styras av internationella finansintressen eller en vänstermaffia. Vi ska ta tillbaka SVT. SVT är vårt! Ja! Snälla, snälla, lyssna på vad jag säger. Frihetsnytt kan existera tack vare att det är ett litet antal människor som varje månad ger gåvor via Swishen bland annat. Var en utav dem som ger såna här gåvor, för det är så som vi möjliggör en bra nyhetssida. Det spelar ingen roll om det är ett litet bidrag. Det är bättre med ett litet bidrag än inget bidrag alls. Och till er som har bidragit, tack så otroligt mycket. Jag tackar verkligen från hela hjärtat. För det är det som möjliggör för oss att överhuvudtaget kunna existera. Så sätt in ett Swish-bidrag. Tack på förhand.